13.48, i vilka punkter sker grafen till funktionen koordinataxlarna? Ska vi titta? Först A. Så har vi f av x är lika med 2 multiplicerar med x adderar med 3 i parentes. Där adderar med inte 4. Ser ut som 4, förlåt. Och sen har vi x adderar med 5. Ska vi titta först när x är lika med 0, det vill säga den träffar i axeln. Okej? Så f av 0 är lika med 2 multiplicerar med 3. Den här är 0 ändå, så multiplicerar med 5. Då har vi 30. Och sen vi har 2 multiplicerar x multiplicerar med 3. Och sen x är där med 5 parentes är lika med 0. Det vill säga i eller f av x är lika med 0. Då om vi dividerar båda led med 2 så har vi x är där med 3. X är där med 5 är lika med 0. Och då har vi x av 1 är lika med eller är där med 3 är lika med 0. Så x av 1 är lika med negativ 3. X av 2 är därmed 5 är lika med 0. Så x av 2 är lika med negativ 5. Där är vi klara med den. Så i axeln först. I axeln. Alltså x är lika med 0. Då har vi y är lika med 30, eller f av x är lika med 30. X-axeln. När y är lika med 0 så har vi 2. X av 1 är lika med negativ 3. Och x av 2 är lika med negativ 5. Punkter. Pratar vi om punkter, så pratar vi om koordinater. Så har vi 0 och 30. Och den andra blir negativ 3 och 0. Och sen negativ 5 och 0. Det är de som koordinaterna för x-axeln, y-axeln och x-axeln. Ska vi titta på B. Har vi f av x är lika med 6 multiplicerar med x subtraherar med 2 i parentes. X subtraherar med 9 i parentes. Så i f av o, f av 0, när vi har x är 0, så har vi multiplicerar med negativ 2 i parentes, kanske det är bättre, multiplicerar med negativ 9 i parentes. Så har vi 12, 14 multiplicerar med 6. Oh. 8, 4, 108, 108. Så har vi för y-axeln, den här koordinaten är 0 och 108. Så när f av x är lika med 0 eller y är lika med 0 så får vi också x-axeln. Så har vi 6 multiplicerar med x subtraherar med 2, x subtraherar med 9 är lika med 0. Dividerar vi båda led med 6. Den här blir 1. Så har vi x subtraherar med 2. X subtraherar med 9. Är lika med 0. Då har vi x subtraherar med 2. Är lika med 0. Så vår x sub 1 är lika med positiv 2. X subtraherar med 9. Är lika med 0. Så har vi x sub 2. Är lika med 9. Så för x-axeln då, så har vi 2. Koordinater, vi har 2, 0. Och 9, 0.